Hej, så jag heter Matthew Smith och jag ska prata om mina drömmar. Så jag har redan skrivit mycket om den. Jag tänker att jag redan skrivit mycket på det här ämnet. Det är ungefär samma som den här TED-talet, vad vi gör. För mig, jag vill vara en del av den nästa fas av hur vi producerar livsmedel. En grund varför jag tänker det är väldigt viktigt är att hur det fungerar nu är att vi producerar våra mat på en kontinent och då vi transporterar maten till den nästa kontinent. Eller vi måste transportera vår mat mycket. Det hjälper egentligen inte. Vi kan bättre det, tänker jag. Och så är det så att vi kan bättre hur vi gör det. Vi kan kontrollera på vatten, vi kan kontrollera på temperatur, vi kan kontrollera på bäst ljusspektrum så att växer bättre. Och så kan vi kontrollera på näringsämnen. Och så hur jag sa det är också någonting att vi kan minimera våra koldioxidavtrycket. Också till exempel när man tänker hur mycket tid det tar för att veta att hur mycket tidstillväxt att det tar för att veta att växa upp. Det är ungefär mellan 140 och 120 dagar till det kan vara skördas. Men det betyder egentligen att om man växer vete inuti, då är det möjligt att ha två skördar i ett år. Och så tänker jag att det är möjligt att maximera tillväxten med bara 15%. Det betyder att om det är möjligt att växa vete med 120 dagar, då är det möjligt att ha tre skördar i ett år på samma område. Och det är någonting som är jätteintressant egentligen. När man tänker att när man har en växthus som är en kilometer kvadrat. Men om man har kanske 20 våningar var man växer vete och man automatiserar hur man skördar den här veten, då kan man ha 20 kilometer av vete som man kan skörda på samma gång. Men om man kan göra det 3 gånger i året, det betyder att man har 60 kilometer på samma område i året att man kan växa upp och då använda. Om man gör det 10 gånger, så jag menar att om man gör det här, om man bygger upp 10 växthus som jag har förklarat, då är det 600 kilometer av vete man kan skörda i en samma område, ungefär i 10 kilometers område. Och det kan man göra ganska nära till staten. Det kan man göra
i Sahara, det kan man göra i Saudiarabien, det kan man göra i Berlin. Kanske inte direkt i Berlin, men utan sidan av Berlin. Så för mig det är väldigt viktigt, det är jätteintressant och det är någonting vad jag tänker vi måste göra som människor egentligen. Också det är bättre för natur. Om vi kan mindre våra koldioxidavtryck. Också är det bättre om vi kan låta naturen att komma tillbaka så lite. Vi har utnyttjat naturen för mycket och det är inte bra för oss. Vi har inte lämnat naturen, vi bor kvar i naturen. Vi måste ha våra surstoff, sur. Vi måste ha också djur. Vi vill att de kan också komma tillbaka som insekter, att de kommer tillbaka. Vi har avdödat massor av vad vi har haft i naturen. Det är inte bra för oss, det är inte bra för naturen. Så, hur den här kursen hjälper mig, att det hjälper mig att lära ord, hur jag kan förklara mig. Och det hjälper mig att lära hur jag ska förklara den här informationen som jag redan har och jag redan förstår. Och så att jag kan skriva vad jag förstår på svenska, och jag kan tala om vad jag förstår, och jag kan förklara mig så bättre och bättre när jag gör kurser som den här kursen. Men tack så mycket för att lyssna och ha det bra. Hej då.